Är du på jakt efter en router som har allt, wifi, GPS, bluetooth och en kraftfull processor, då kan Rute Excelva vara ett alternativ för dig. Häng med, ska jag berätta mer. Teutonica Rute Excelva, den har en väldigt imponerande specifikation. Det är en router utvecklad och tillverkad i EU som har de flesta funktioner man kan tänkas behöva i en router. I den här filmen tänkte jag berätta mer om Rute Excelva, hur den är uppbyggd, hur du konfigurerar den, vilka andra alternativ du skulle kunna tänka dig till Rute Excelva och vilka tillbehör du kan tänkas behöva. Men vi sätter igång med att packa upp routern först. Och routern, den levereras tillsammans med en rad olika tillbehör. Om vi tar bort den här instruktionen så hittar vi bland annat ett nätaggregat, vi hittar en GPS-antenn, vi hittar en Bluetooth-antenn, vi hittar två stycken Wi-Fi-antenner, vi hittar två stycken 4G-antenner och vi hittar en nätverkskabel. Allt det här medföljer vid leveransen. Om vi tittar på routerns hårdvara så är den här routern uppkoppling med upp till 300 megabit per sekund i teoretisk maxhastighet. Routern har anslutning via 4G men har också fallback till 3G och GSM om det för stunden skulle saknas uppkoppling mot 4G-nät. Den här routern, den har fyra stycken nätverksportar. Bra att veta om de här nätverksportarna också, det är att den första nätverksporten, den har så kallad passiv power over ethernet och det gör det möjligt att spänningsmata routern via nätverkskabeln. Inte en vanlig standardiserad power over ethernet utan så kallad passiv power over ethernet. Fråga oss gärna om du känner dig osäker. Den här routern är inbyggd i en aluminiumkapsling som har en IP30-klassning. Och tittar vi på wifi-sidan så har den en kraftfull wifi och är vidare ända upp till 802.11ac som är en teoretisk maxhastighet på 867 megabit per sekund. Den har också anslutning för både Bluetooth dit man kan ansluta olika typer av sensorer. Och sen har den också inbyggd GPS. Som tillval kan man montera routern på DIN-skena med hjälp av DIN-fästen som man antingen monterar på baksidan eller någonstans på kortsidan. Och det finns DIN-fästen i plast och metall. Den här routern, den har då två stycken SIM-kortsplatser som är tillgängliga ovanför nätverksportarna. Och det medföljer också en SIM-kortsutpetare som gör det möjligt att ta ut SIM-korten på ett väldigt enkelt sätt. Den här routern, den har 2 års hårdvarugaranti via vår tillverkare Teutonica. Och 4G-anslutningen som jag nämnde, den har då stöd för LTE kategori 6 upp till 300 megabit per sekund. Ett bra tillval till Teutonicas routrar är Teutonicas RMS som är en övervakningstjänst som gör det möjligt att övervaka routrar man har installerat och kunna åtgärda saker om någonting avviker ifrån satta gränser. Den här routern, den har 9-50 volts spänningsmatning och det medföljer ett nätaggregat vid leveransen. Om du skulle vilja använda utav en egen strömkälla så finns det kablar med lösa ändar att ansluta till ditt befintliga nätaggregat. Den här kontakten, den har också en IO-port i sig vilket gör det möjligt att ta emot ett larm via sms till exempel och styra en extern funktion. Den har också möjlighet att övervaka en sensor och skicka vidare det meddelandet för åtgärd. Totalt har den här routern 6 stycken antennanslutningar och antennen medföljer vid leverans. 2 anslutningar för LTE-antennerna med SMA-HONA-kontakt och GPS-antennen har också SMA-HONA. Wi-Fi-antennen och Bluetooth, de har då RP-SMA-HONA-anslutning. Och om vi skulle lättat på skalet så hade vi hittat en 4-kärnig processor i den här routern. En ARM Cortex A7 med 717 MHz. En kraftfull processor som också har 256 MB flashminne och 256 MB DDR3 RAM. Alternativa routrar till Rute X11, det är till exempel Rute X09 som är i princip samma router fast den har inget wifi istället. Sen finns det andra alternativ som till exempel Ancore EN2000 som är en router som har LTE Cat 4 men som har en extremt snabb uppkoppling trots att den har en långsammare LTE-klass. Den har också en extremt imponerande molntjänst tycker jag. Om du söker wifi och Rute X11 ligger lite för högt i pris, då tittar du till exempel på Teutonicas Rute 950. En lite enklare router, men som fungerar i applikationer där man inte behöver ha det allra snabbaste 4G och wifi. Populära tillbehör till Rute X11 det är ju bland annat de här DIN-fästena som gör det möjligt att montera routern på en DIN-skena. Ett annat alternativ för dig som vill installera routern utomhus är att titta på de här
två stycken kapslingarna som gör det möjligt att stoppa in routern inuti kapslingen och på så sätt få en enkel installation där allt är inne i en enda kapsling. Router, antenn och allt vad du behöver. En del behöver spänningsförsörjaren här på annat sätt än via det medföljande nätaggregatet och då kan den här strömkabeln vara ett alternativ. Och om du söker en annan typ av extern antenn, så om du tittar under våra antenner så kan du titta under våra riktantenner och till exempel kan jag rekommendera att titta på GYA01 eller GPA24 som är två kraftfulla riktantenner att använda i kombination med RUT X11. När du ska konfigurera din RUT X11 så är det bra om du har stoppat i ett SIM-kort, anslutit antenner och kopplat in den till ett nätaggregat. Sen ansluter du routern till din dator och ställer in din dator att kommunicera med ett nätverk som börjar på 192.168.1. Och sen så har routern då 1.1 som default. Du skriver in den adressen i din webbläsare. Då kommer du att få upp den här rutan när routern väl har startat upp. För att logga in i routern så skriver du username admin och lösenordet är admin01. Första gången när du loggar in i routern så måste du ange ett nytt lösenord. Det här måste du göra utav säkerhetsskäl, så välj ett lösenord som du kommer ihåg men glöm inte att skriva ner det. Här kan du välja att antingen gå vidare med Teltonicas Wizard för att ställa in de olika sakerna i routern eller så kan du helt enkelt bara skippa den här inställningen. Först börjar med att du ställer in tidszonerna. I nästa steg så ska du ställa in IP-adresser om du vill använda DHCP och inställningarna för DHCP-utdelningen. I det här steget så väljer du vilket APN du vill använda dig av. Och i det här fallet så har den detekterat vilket SIM-kort som sitter i routern. Man kan ange en PIN-kod här. Jag rekommenderar att du inte använder SIM-kortets PIN-kod utan att du slår av det utanför routern. I nästa steg kan du då ställa in inställningarna för Wi-Fi och som du ser så är det då olika SSID för 2,4 GHz och 5 GHz Wi-Fi. Du kan också individuellt slå av de här Wi-Fi-nätverken. Och i sista steget här har du möjlighet att ansluta till Teltonicas RMS-tjänst och om du vill använda dig av den tjänsten så måste du ställa in det här, annars kan du helt enkelt göra det senare. Så gör routern automatiskt alla inställningar. Och när det väl är klart så får vi då den här översikten över olika typer av funktioner i routern. Vi kan till exempel se vilken signalstyrka den är och i vilket SIM-kortsfack som den aktuella SIM-kortet sitter. Och ja, SSID och andra saker här. Man kan trycka på i och få mera info om någonting. Och sen finns det en rad olika inställningar under Network och Services och även systeminställningar här för den lite mer avancerade användaren. RUT X11 det är en robust router inbyggd i en aluminiumkapsling som erbjuder väldigt goda prestanda. Routern den har en rad olika anslutningsmöjligheter både trådat och trådlöst och det är en bra hub för dig som vill bygga ett snabbt nätverk och kunna koppla upp allt ifrån maskiner till kontor, övervakningskameror och så vidare. Det är en router som fungerar i de allra flesta sammanhang. Om jag har glömt något i den här filmen eller om du bara vill veta mer om routern så besök vår hemsida www.induo.com där du också kan chatta med vår kundtjänst. Och om du istället vill prata med oss så slås en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.